God hälsa för mig, det är väl att vara frisk och må bra. Och ha en bra balans mellan jobb och fritid, tycker jag. Vi bor på en gård utanför Borlänge med hästar och höns och en katt. Så att för mig är det skönt att komma hem till gården och pyssla om mina djur och sådär. Det är en mental avkoppling. Och mocka ett stall kan vara väldigt rogivande faktiskt. Och sen när man kommer in till hästarna man har fodrat och står där och lyssnar lite grann. Det är rogivande och det är mental avkoppling för min del. Ansvar för hälsa på jobbet? Ja, jag brukar ta en löprunda ibland sådär, vid lunchpausen. Sådär. Springa en sväng runt älven brukar vara bra. Mår man bra, får ny energi. Jag tror då att om man mår bra och är frisk, liksom, då tror jag det är lättare liksom att prestera bra. Så att om man är liksom, ja, i bra form och sådär, så är det lättare att göra saker rätt. Det tror jag på. För din hälsa. Håll igång, håll koll på kosten, håll balansen.